Hej igen, Thomas Lindroth här. Jag tänkte jag skulle passa på att förklara några delar som blivit lite oklara som jag har förstått. Jag har försökt kompensera dem idag genom att å ena sidan förtydliga lite i dokumentet. Jag har uppdaterat det, alltså modul eller moment 2-dokumentet. Där har jag uppdaterat i grönt med de ändringarna jag har gjort. Sen så har jag gått in i forumet och diskuterat och jag kommer vara närvarande där på ett helt annat sätt än jag varit tidigare. Och samtidigt så ska jag ta lite exempel på från en workshop som vi hade igår. Där vi egentligen använde samma process under en dag som vi gör i detta momentet. Och jag ska berätta lite om hur den workshopen gick. Och dra en del paralleller mellan det momentet som ni genomförde i kursen och som vi gjorde i workshopen igår då. Så vi ska rita och måla lite på whiteboarden här bakom och så ska jag förklara lite grann. En sak som jag ska säga direkt det är att jag har förenklat, hoppas jag, momentet lite grann. Det här klassificeringen och skapandet av ramverket, den får, jag ska inte säga att jag har strykit den, men vi får vänta med den och se om vi klarar av att genomföra det. Både för att jag har varit klantig och inte haft helt klart för mig hur detta ska gå till. Men också för att göra det tydligare gentemot er. Och vi märkte, och det är också en erfarenhet från workshopen igår, att den typen av klassificering den är svår att göra i någon slags större grupp. Så vi får se hur vi ska lösa det, men det återkommer vi till. Jag ska rita upp processen här bakom så ska vi kika på hur jag ser på det här momentet. Ja, här är moment 2 då som jag ser som en idéfas i en traditionell systemutvecklingsprocess egentligen. Så rent praktiskt så handlar det om brainstorming i forumet. Där man tillsammans utvecklar idéer egentligen kring olika typer av lärsituationer. Jag tänker mig till exempel om man är i en gymnasieklass och går igenom Excel. Så gör man kanske det via en projektor och samtidigt som man går igenom det här på skärmen så gör man en skärminspelning samt tar upp ljudet från klassrummet så att lärarens prat kommer med och även frågor som ställs. Direkt när den genomgången är klar så lägger man upp det på någon slags gemensam disk så att alla elever kan titta på det här inspelade momentet igen och på så sätt frigöra tid för läraren som han eller hon kan ägna åt de eleverna som behöver mer hjälp till exempel. Det är ett exempel på en kort sån lärarsituation där man nyttjar IT på ett specifikt sätt. Ja, jag tänker egentligen att man använder det här forumet till att utveckla en mängd lärarsituationer. Där, liksom, där man diskuterar och tar fram ett antal frön tillsammans med olika typer av tjänster, med olika typer av syften och sådär. Det kanske blir en 10-15 stycken per grupp eller sådär. Det här hade varit intressant att testa och detta skulle vara roligt att se den här tjänsten under hur man kan använda den. Ja, en ganska fri brainstorming-diskussion i forumet kring olika lärarsituationer som involverar någon form av IT. Min nästa tanke här var att vi skulle utveckla ett ramverk kring detta och försöka kategorisera de här olika lärarsituationerna. Men vi stryker det momentet, i alla fall så länge, och fokuserar istället på nästa steg direkt. Som är att alltså, välja ut 3 av de här lärsituationerna. 3 stycken per student. Så att du väljer 3 stycken av dem ni har diskuterat. Och så skriver du en rapport där som max får vara på 3000 ord. Så det innebär ju egentligen att varje lärsituation får ta max 1000 ord. Där man liksom utvecklar den här idén och beskriver hur den skulle kunna gå till. Det kan ju handla om en nätsituation, alltså det måste ju inte vara ett möte ansikte mot ansikte. Det kan vara mobilt eller klassrum eller sådär. Så det gäller inte begränsa sig så mycket utan vara fri i tanken så att säga.